John Ausonius överklagar domen. Men när hovrättsförhandlingarna ska börja inträffar någonting helt oväntat. Vi går in i rättssalen och då är hela salen full med åhörare. Och han hade ju då fått tillstånd att han skulle få spela in hela rättegången på sån här freestyle-bandspelare. Och när jag då böjer mig fram och har suttit med det så... Då får jag en smäll i ansiktet av den där svarta metallbandspelaren. Och sen får jag ett slag i huvudet. Då hade han tvinnat ett parkerstift från en penna. Som mellan knogen som stack ut som en tagg. Och jag kände blodet rann ner för nacken. Är du rädd för honom nu? Nej, det är jag inte. Kommer du sitta bredvid honom? Vi får se under hand hur det fungerar. 1995 slår hovrätten fast domen på livstidsfängelse. John Ausonius förs till Kumla.